Sveriges mästare, landslagsspelare, alla kategorier har alltid varit ett föredöme, både på och utanför planen. Ända från de första stegen i Veberöds A-lag, Lilla Veberöd, ut till de stora mästerskapen och finalerna har hon haft en karriär som få andra. Diamantbollar, medaljer, rekord. Fotbollskanalens hederspris 2015 går till Therese Sjögran för insatserna för svensk fotboll. Therese Sjögran, ett stort grattis. Det har verkligen varit en ära att få följa dig personligen, tycker jag, genom alla dina år. Det är tur att du är kvar som sportchef, så att vi får tjabbas lite grann vid intervjumikrofonen i framtiden också. Du är den första kvinna som får det här priset. Vad känner du? Nej, det är häftigt såklart. Och jag, om man ser till de som har fått priset innan, så det är en väldigt fin samling. Så jag är väldigt stolt och glad att få det här priset. Finns det några som har spelat extra stor roll för dig i din superlånga karriär? Det är väldigt många såklart. Som du sa, en lång karriär. Men jag vill tacka en speciellt ikväll, och det är en som hjälper mig varje dag i mitt jobb nu. Och det är Erling Nilsson. Mm. Och Therese, det finns väldigt många unga där ute som har dig som förebild. Har du något speciellt budskap du skulle vilja skicka ut till de som vill bli som dig? Jag tror bara att man ska, varje pass man tränar, att man har kul och känner glädjen och att man drömmer stort. Då kan det gå så här bra. Mm. Precis. Och Therese, vad vill du uträtta i framtiden för fotbollens skull? Nej, som du säger, jag är sportchef i FC Rosengård nu och försöker värva så många spelare som möjligt så vi kan vinna Champions League. Men jag vill verkligen sätta Rosengård på kartan, och det tycker jag vi är på bra väg att göra också. Får vi se en spelande sportchef? Nej, det är över nu. Fotbollskanalens hederspristagare 2015, Therese Sjögran. Och tack för alla minnen.